Hej på er och välkomna till oss igen. Men alltså det har ju blivit höst här hemma nu. Så nu har allt börjat bli gult och vi får se hur det blir i år. Om det blir som i fjol, då blåste ju faktiskt inte löven ner innan snön kom. Vi har ingen snö på gång än, men det lär väl komma. Men igår gjorde vi en sån här liten roadtrip. Man blir lite åksugen, så att vi åkte en tur fram och tillbaka till Sundsvall. Och gjorde lite små ärenden. David hade lite ärenden och jag hade lite ärenden. För det kan man ju alltid ha. Särskilt när man åker till det berömda stora varuhuset, ni vet. Ja, alltså i filmen nu så har vi kommit till Lofoten, eller vi är på Lofoten, och det här kommer att bli sista filmen från Lofoten, för vi åker faktiskt över här nu till Skutvik. Och ni som inte har varit med och tittat innan, så finns det ett antal filmer. Jag tror att det här nu blir den 9:e. Jag har skrivit fel någonstans, men jag tror att det är den 9:e filmen på den här sommarresan vi gjorde, som vi avslutade i slutet på juli. Och vill ni se mer filmer så finns det från andra Tyskland och från lite övriga resor vi har gjort. Så om ni går in på spellistor på första sidan på kanalen, så hittar ni alla filmer. Jag har lagt upp dem där i liksom grupper. Så där kan ni kolla om ni vill. Så gör gärna det. Men vi börjar väl, vi åker väl nu. Och den här gången så åker vi alltså ifrån Uttakleiv och mot färjan. Så häng med oss. Vad skönt att jag fick följa med i alla fall. Ja, vi bestämde oss för att åka vidare, och alltså det blir ju lite avstickare här och där, och det här var väl ungefär den rutt vi tog, fast vi gjorde några avstickare till Eggum till exempel, till lite olika små platser, så det tog ett bra tag. Och så tänkte vi att vi måste väl åka ner till Henningsvär, som det heter, där vi har hört så många säga att det är så fint. Men alltså, det här var inte våran dag, och kanske inte rätt tid, för alla andra var också här, så att vi åkte, och det var otroligt varmt den här dagen också, så att vi åkte en liten sväng, vi stannade och fika, men sen åkte vi vidare. Nu har vi varit inne och vänt i den fantastiska lilla samhället. Men det var så mycket folk så att vi kände inte att vi ville parkera och gå runt. Det är varmt också, så att vi körde en bit utanför, och nu står vi här efter vägen i en parkeringsficka. Men ni ser utsikten. Jag ser inte om jag har kameran på ens. Jag måste kolla lite. Ja, men visst är det fint. Och där bakom kanske ni ser våran bil. Är det många av er som har tittat nu, som har varit här förut, så berätta gärna för oss. Jag förmodar att vi missar en del saker idag för att vi inte stannar och går runt och tittar så mycket. Men berätta gärna. Det kan vara bra att veta till nästa gång. Men nu ska vi ta en lugn eftermiddag, får vi se om vi kanske stannar här i natt eller inte.
Ja, det blev faktiskt att vi åkte vidare. Det var jättevarmt och luften stod stilla och det kändes som att här blir det svårt att sova. Kanske också att det var ganska mycket billjud för det var rätt så nära vägen. Så nu har vi åkt och står i hamnen i Svolvær. Och imorgon bitti så åker vi över till Skutvik. Vi får se hur det går. En färja som tar ungefär 1,5 timme. Kanske 2. Jag kommer inte ihåg riktigt nu. Ja, och här är faktiskt mycket svalare och skönare just nu. Det är, tror jag, 28 grader nu. Eller 27 var det nog. Och det är riktigt skönt. Så jag tror vi kommer att sova bra. Fast vi står så här på en färjeterminal. Den här båten ska vi åka imorgon bitti. För ikväll går den bara till Skrova. En ö som är i stort sett bilfri. Så vi får vackert vänta till imorgon. Jag tror nu att den här faktiskt kommer ifrån Skutvik. Jag var ute och gick runt lite grann och tittade på kvällen och då träffade jag en jättetrevlig fransk tjej som faktiskt jobbade som volontär på ett hotell på den här lilla ön Skrova. Hon var på väg tillbaka efter en ledig dag. En jättemysig tjej som passade på att se världen då när hon hade ledigt ifrån sina studier. Jättetrevlig, jättefin. Och ja, hon trivdes jättebra där. You are on video now! You are on video now! Ja. God morgon från Svolvær. Så här har vi tillbringat våra natt. Parkerade här vid 10-tiden igår kväll. Och har faktiskt sovit här. Och som ni ser så är vi inte de enda. Så hade vi inte kommit igår så är jag garanterat säker att vi inte hade kommit med den här första för att... Ja, så är det. Nu får vi se. Snart ska vi åka iväg om ett tag. Och det blir mot Skutvik och mot Saltströmmen har vi tänkt idag. Vi får se. Det ska bli regn någon gång efter lunch. Vi hoppas att det ändå blir så att vi kan se någonting och uppleva någonting där. Så häng med oss. Se hur det ser ut här. 2,5 timme har vi nu på oss att roa oss på denna båt. Där vi åker in nu så är det som man kallar Skrova. Och Skrova består egentligen av flera små öar. Men den ö där fiskeläget ligger, det är liksom den ö där de flesta människorna bor här. De övriga öarna så är inte lika bebott. Och man har både lågstadium och man har högstadium. Och det bor 204 personer här enligt statistik från 2021. Ja, jag kan tänka mig också att på sommaren, eftersom det är mycket turister och hit åker man båt och sen så vandrar man. Så att med båten som vi åkte här så var det många som inte hade bil utan de hade ryggsäckar och var på väg då
och ska utforska de här små öarna. Den här ögruppen tillhör ju också Lofoten och det är cirka 8 kilometer ifrån Svolvær hit. Vi tittade lite grann efter våran franska kompis här som vi träffade igår, men hon jobbar väl förstås så att vi såg inte henne någonstans här i hamnen. Ja, alltså himlen var verkligen magisk, men vi var lite fundersamma om vi skulle hamna i regn, men det gjorde vi inte. Det lättade igen. Vi tyckte att vi hade sett en rastplats när vi tittade från båten, så vi hade lite bråttom för att vi skulle hinna dit. För vi tänkte att fler kanske hade sett det, men det visade sig att det var en ställplats och vi hade bara tänkt stanna och äta lite grann innan vi åkte vidare. Så att vi fortsatte istället. Har ni också prövat att känna att man ser så fantastiskt mycket vackert och så fina vyer och man bara tittar och man tittar och till slut så känns det som att det är fullt i minnet. Det blir som i datorn. Och lite så känns det faktiskt nu. Vi har sett så mycket så att man tittar och man tycker det är vackert, men man tar inte till sig det på samma sätt. Hur funkar det för er? Är det så? Eller? Svara gärna i kommentarer så får vi höra hur ni tänker. Om det är samma som vi. Ja, en ny dag. Och en ny tunnel. Idag är vi på väg mot Saltströmmen. Och vi är faktiskt lite glada för att igår kväll ganska sent så började det regna och det skulle regna jättemycket. Och det har regnat i natt, men jag tror inte så mycket som prognosen sa. Men idag så är det regnfritt igen. Och ser ut som att vi kommer att få sol också. Så att, dagen har börjat bra. Vi har sovit gott nere vid fjorden tillsammans med en hel del andra husbilar. Vi hittade en tidvattentabell för Saltströmmen. Vi googlade bara och ser att vattnet in idag den 24 juli är omkring klockan 2. Och sen går det ut någon gång strax efter 8 ikväll. Så vi får se om vi har tur, för vi har faktiskt en timme ungefär. Så vi kan se var man kan se det här fenomenet bäst. Vi har ingen aning hur det här funkar, så det blir lite spännande. Nu har vi kommit fram till Saltströmmen och vi har ungefär en halvtimme på oss innan det vi har läst oss till att tidvattnet ska synas. Så det är jättespännande nu. Här vid parkeringen vid bron så finns det också någon sorts café, restaurang och offentliga toaletter. Om man behöver det. Jag sa faktiskt till David alldeles nyss att
Vi har nästan inga får sett den här gången. Men det var visst här de var. Så här går de och betar. Och här går en gångväg ner till vattnet. Verkar som att det har börjat strömma redan. Det var lite intressant att läsa om Saltströmmen. Alltså det är världens starkaste tidvattenström. Och den flyter då mellan de här öarna Knapplundöja och Straumöja. Och är ungefär 30 kilometer söder om Bodö. Och det förbinder alltså yttre och inre Saltenfjorden. Och den här strömmen den uppstår då när tidvattnet ska förflytta sig mellan de här fjordarna. Och själva strömmen är cirka 3 kilometer lång och där den är som smalast, och det var där vi stod då, där är den alltså 150 meter. Och hastigheten, den maximala hastigheten på den här strömmen är alltså 22 knop eller 40 kilometer. Så fartyg som ska passera, de kan passera här 2 timmar före och efter ebb och flod. Och i det här smala delen då, som är 150 meter bred där vi står, där passerade under 6 timmar cirka 372 miljoner kubikmeter vatten. Och det är alltså 31 meter djup. Och nivåskillnaden mellan ut- och insidan är alltså cirka 1 meter. Och det där kunde man ju faktiskt se. Det såg ut som att båtarna körde i uppförsbacke. Alltså jättehäftigt var det. Några sjöfåglar som frotterar sig här i vattnet. Så alla får titta på dem. Det var så här att från 30-talet fram tills bron blev färdig 1978 så var det här den väg där man liksom fraktade människor och gods för att ta sig emellan de här öarna. Men under andra världskriget så blev färjan liksom använd i syfte då för under kriget, så att han som körde den här färjan, han fick skaffa en annan båt som han använde då för att kunna köra människor och gods, men han fick tillbaka den sen 1945. Ja, och 1978 så invigdes den här bron. Och det kan man ju förstå att det måste ha varit en fantastisk lyft och skillnad på att kunna ta sig emellan de här öarna. Ja, och så står vi här nu och tittar på de som frivilligt betalar för att åka de här båtarna upp i strömmen. Alltså det är inte jag som gör det. Den här fyren har funnits här sedan, vi ska se, 1904. Vad säger du, David? Hade du velat sitta i den där båten? Nej, alltså jag är inte rädd för att åka båt så som du tycks vara. Men, får se hur många undanflykter han lyckas komma på här. Det känns lagomt och titta på. Det känns lagom att titta på. Det är inte så. Jag tror att det är kallare och det blir lite
blött också. Ja, det gör det när man är säkert. där. Men det är säkert en häftig känsla. Men jag Ja. vet inte ens om jag skulle göra det om jag fick betalt. Nej. Ja. Ja, men det skulle jag göra. Det skulle du. Se där ja! Ja, Ja, okej. varför skulle jag inte? Ja, det kan man ju säga när man aldrig kommer att få Ja, men betalt var för ju det. kul. Nu har vi sett det här och vi Vad måste... måste mat idag? Ja, idag vet i fåglarna, höll jag på att säga, har vi inte tänkt ut något. Ja, vi har Det är ju nästan slut. Ja, ju. Är det då man ska åka hem? När förrådet är slut. Vi har ju fyllt på faktiskt Men alltså, en gång. kan vi inte äta det där äggnudlar? Ja, det kan Med vi. lite tomatsås Sås och och lite majs kanske. ja, det blir en vegetarisk rätt Ja, som vi brukar göra nu. men det var fint. Det var kul att ha varit här och det var intressant att se Ja, fenomenet. sen Sen strömmar det på så här ända till 8 ikväll. och då vänder det. Då vänder det och det hade kanske varit lite häftigt att se, men vi måste kolla kartan lite grann hur vi ska åka nu. Vi har ju några mil hem. Ja, 80 eller någonting. ja. Och vi är ju så här att vi planerar i stort sett dag för dag. Och det gör ju att ibland blir det inte kanske alltid som man har tänkt. Ibland blir det bättre och ibland blir det sämre. Så nu ska vi gå upp. Ska vi gärna? Ja, det gör vi. Kanske jag sa för mycket. Det gick. Ja. Här kommer... Där nere ser ni den gamla fyren och där vi stod och tittade tidigare. Ja, det var väl värt ett besök. Ja, absolut. Men när vi åkte mot Nordkap. Ja, vi åkte aldrig hit då. Nej, men då har man ju ett annat mål liksom. Ja, Och precis. då är man som inställd på det och då är allt brev, nej inte allt men man är mer inställd på den. Ja, men exakt. Det var väl nästan det som var syftet då, var ju Ja. att nå Nordkap. Ja, Men det här säger vi absolut, är ni i närheten av det här, Saltströmmen, så ska vi besöka det. Självklart. Ja, men det var ju kul. Nu har vi sett det här och vi har läst lite grann också. ja. Nu får vi se vad nästa blir, hur vi ska hitta någonstans. Vi måste äta. Ja, vi måste äta och vi måste... Ja, det var ett förfärligt tjat om mat. Men vi fick faktiskt mat. Och sen så åkte vi vidare. Hörrni, jättetack för att ni har hängt med och tittat ända tills nu. Och har ni tyckt att det här har varit intressant och trevligt så ge oss gärna en tumme upp. Och skriv någonting, kommentera. Det är så jätteroligt alla ni som skriver. Vi tycker det är toppen. Och ja, men prenumererar ni inte så gör det. Det tycker vi vore kul. Och dela gärna också till era vänner och så. Så kanske de också tycker det är kul att se. Okej,
Vi säger väl hej då och ha en jättefin dag. Så ses vi så småningom igen. Hej då!